Hej alla mina fans och välkomna till min vlogg, till min Youtube-kanalen. Jag heter Bamse Linda på mina tecknamn. Just nu så väljer jag inte någonting som jag ska testa. Jag kommer börja testa det här. Den här, det ser jättegod ut. Och jag hoppas att någon att jag har rätt. Nu ska jag testa. Jag tar hela. Idag har jag vunnit mot kampen och det känns bra. Nu ska jag testa det här rosa godis. Och jag hoppas det här godis blir jättegott. Annars så får jag köpa en annan godis som jag tycker mest om. Om den är hård, då ska man bita försiktigt. Så att man inte blöder i tänderna. Och jag försöker lära mig att prata tydligt. Så annars ska jag förstå vad jag säger. Och det är vad jag menar och sådär. Och det, om det tar tid att byta det här, då vet ni att hur lång tid det tar att svälja. Ja, med det här godiset. Nu kör vi. Nej, de är inte alls så hårda som jag trodde. De är jättegoda. De smakar som tuggummi. Idag är det fredag och jag firar med en fredagsmys, kan man säga, och imorgon är det lördag, då ska jag sjunga på Instagram, och nu på söndag så ska jag träffa min pappa. Jag brukar alltid träffa honom på söndagar och så sjunger jag på lördagar. Och så brukar jag äta godis ibland på fredagar och till lördagar. Jag tror det låter som en jättebra helg alltså. Jag har vunnit idag som sagt var.
Nu har jag testat det här, men det vet ni redan. Att jag älskar de här. Men nu har man inte testat det då. Ska jag testa det här? Nej. Det här får jag göra nästa gång. Det här ser lite hårdare, mjukare ut. Det här ser jag också. Är väldigt lång. Det liknar som en orm, men det är godis. Så mycket ska jag ta som jag tycker om, tyckte ni. Så jag fanns. Det här är väldigt gott, den måste jag testa. Jag tror att det här ser lite mörkare ut, som liknar det här. Som jag köpte i Sollentuna på ICA när jag under mitt jobb där jag jobbar. Och det är jättekul att testa nya saker ibland. Men man får lära sig att spara pengar. Så att man ska köpa leksaker och så. Vågar jag testa det här? Till det här? Vi får se. Det här smakar som en liten godis. Typ som en tuggummi. Kan man säga att det är? Jag ställer den tillbaka i skålen. Den liknar som tuggummi, tyckte jag. Det är inte att svälja dem. Men vi ses nästa vlogg. Hejdå, hoppas ni gillar den. Och prenumerera på min YouTube-kanal. Och så kan ni följa mig på Instagram. Och på Snapchat. Ha det så bra. Trevlig helg, kära fans. Bamsekramar och vanliga kramar från era bästa Bamselinda.